Minecraft, ett väldigt populärt spel från 2009, skapat av den här grabben, Notch. Eller rättare sagt Marcus Persson, som först bara var ett knasigt spel med massa figurer som sprang runt. Till detta. Spelet som vi vet idag. Men nu efter väldigt många år av spelande, börjar det inte bli lite tråkigt. Jag menar, hugga träd, mina, bygga hus. Man har gjort det konstant typ 7 år. Men det finns en bra lösning till det här problemet. Mods. Alla har nog hört om det också. Det lägger till saker i spelet, vilket är allt från nya mobs, djur, strukturer och maträtter. Jag har ju gått testat ett modpack som heter World of Dragons. Och tro mig, det är nästan exakt som det låter. Väldigt busigt. Så sitt ner, hämta lite flingor med Minecraft-smak och njut av dessa roliga moment. Och för lite kontext så spånar vi ute på en ö i ingenstans och försökte simma till fastland. Men lite så enkelt kan det inte vara. Varför undrar du? Jo, det ska du få se nu. Ja, jag kollar om det är någonting. Helga, vad är det där? Att jag måste visa videon. What? Vänta, kolla. What? Vad fan är det där? Åh, den rör på sig! Hugo, du vill inte göra det där. Hugo, nej. Vad är det för något? Vad är det här? För de var jätteläskiga. Ja, de där tänker vi inte bråka med igen. Alltså, what? Vad coola dock. What? Testa. What? Nej! Åh, det är en... What? Är det mo... What? Det är en sak som lever. Jag vet inte om de här kan göra ont. What? Hör du? Ja, men det finns. Ja, jag tror det är... Ja, det är det. Det är någon structure. Men jag vet, jag såg det. Det var tempo skit. Ja. Ja, du är där framme. Men neurot känns mer farligt. Ja, exakt. Och det är det som är roligt. Kolla den här grabben. Var? Han där, du. Oh, billigt. Och så borde vi göra så de kommer ut på julafton. Hör du där? Ja, det där var ju det jag menade. Jag gick upp. Och där, vad fan är det? What the fuck? Gå in nu. What the fuck? Vi hittar land i alla fall. Ja, det har vi gjort. Men vad fan är det där? Där under? Han är ju precis där. Och jävlar, what the fuck? Oh jävlar! What the? Oh my! Fan är den? Där är den. Bro, kan han lämna oss i fred? Ja, det var inte mycket här. Det känns som att det är någon pussel. Ja, det är en spak. What the fuck? Dummen or är? Mitt tummen. Vänta, får jag se vad det är? Oh, jävlar, what the fuck? Var det en fälla? What? Vänta. Gå bak. Au. Okay, är det exakt samma som sist? What the? Du dödade en liten drake. Mm. Ja, det är William the Thirsty. William the Thirsty. Ja, exakt. Nej, ska vi mobba? Nej! Vi mobbar honom. Vi låter han komma upp igen. Vi mobbar honom lite. Stackars William. William den stackars törstiga. Jag tror att han kommer droppa några... Jag har knappt. William, so oh my god, hans boot är OP. Crystal har dött. Crystal har dött. Fan, nu, men nu jävlar, alltså nu, kolla. Nu blir det lite base and house. Yeah. Jag kommer faktiskt ta bort den där. Yeah, jag älskar den här. Ska man dricka Luma? Gör det. Jag fick glowing för 10 minuter. 10
10 minuter. Gigantisk battle tower. Wow. Jag tar spånen när du tar mosen. Ja. What the freak? Level 3? Vad är det här? What? Diamond! Ah, vänta! Kommer det sprängas? Allting kommer sprängas. Hoppa ner. Om man skulle vara snabb och ta looten. Och jag hann ju inte ta looten dock. What? Jag lever, det är lugnt. Jag hade enderpearls, jag enderpearlade ner. Det sprängdes ju inte då. Men vänta, vi tar ju en bort all loot, så vi kommer ju ta all loot nere. Ja, men kistan där uppe dock, den tog den inte bort. Ja, nu har jag levlat upp. Oh shit, akta. Protectal protection 17. Och så fick jag golden carrots. Nej, det är protectal protection 14. Ah, okej. Okay. En minut till bara. Wow! Åh, oh, såklart! Fan. Ja, jag kommer mjölka skiten då. Åh, oh, det är en liten graveyard. Vad fan är det här? Civilian World. What? Det är spöken! Det är ett spöke! What the... Hugo. Gå in dit vid vinesen. What the... What the fuck? Ja. Min shield försvann! Nu går vi in i Battle Tower. Okej, nu är det då. Oh no. Oh shit. Okej, hur ska vi komma ner då? Det är planen. Hoppa in! Oh shit! Oh jävlar! Oh, det där kommer lagga mycket. Oh, det är så fint här, men terrängen är så dålig. Ja, den är ganska dålig. Bara om vi hittar en plats som är ganska platt vid det här så skulle jag ta det. Åh, oh. Ja, som här. Ja, som här ja. Åh gud, här var ju snyggt, en svamp och grejer. Här det var jättefint. Ja, det här fick jag om. Där tar vi. Här tar vi. Vi fan, okej, ska vi sätta... Men här, också här, kolla, vid vatten. Ska vi så här bygga ut i vattnet också sen? Ja, och så kan vi terraforma hela stället och så kan vi klippa och bygga. Ja. Hur ska det här komma upp då? Men fan, chilla, jag håller på med trappan nu. Gör äntligen här. Fan, vi kommer ha det där i våra tusen tiden. Att det alltid kommer komma upp. Gör äntligen high level zone. Vänta. Nej, vad nice. Öppna båda dörrarna. Mm, klarar vi. Åh, det där är dock lite konstigt. Okej, kolla. Jag fes. Hörde du det? Jo då. Damn, vad med stacks! Jaså? Ja, kom upp. Kolla hur mycket jag hittar för fan. Bra, min son. Oh shit, och vad är det där? Zink. Fan, jag känner att vi har kommit... Vi har kommit långt med det här avsnittet. Vi kom långt. Ja, det har vi. Väldigt långt, så det var bra. Ja, vi fortsätter ju att fixa våra saker nästa episod. Ja, vad ska man säga? Tack för att ni kollat. Ja, tack för att ni kollat. Ja. Ja. Vad vill du säga? Ja, jag lägger till något snyggt outro här. Woho! Hejdå! Ja, hejdå! Hejdå!